Hej och välkommen till Vimec Academy. Jag tänkte att vi skulle gå igenom hur man skapar olika produkter och längder i H50. Så vi börjar med att trycka på pil uppåt, aptering, apteringsinstruktioner. Och här ser ni då att vi har, den här listan är helt tom på den här. Och här har vi de olika träslagen. Och just nu är inte träslagen tillsatt, så att vi kanske ska börja med att gå in och sätta träslagen. Och för att göra det så måste vi gå på den här träslag. Och då har vi träslag 1. Och där kan vi ju välja då att vi tar det som tall. Och där kan vi också välja olika barkfunktioner. Om man skulle vilja ha till exempel svensk sacco, skogsforsk 2004, tallgran, HSK, tysk. Så att det finns lite olika här, men vi tar svensk sacco. Och nu måste vi välja, oj vad svårt det där vart. Vi tar någon annan, vi tar skogsforstall och latitud. Vi är väl på 63 här. Och sen så sätter vi den där andra, då sätter vi till gran. Skogsforskgran. Den sätter vi till björk. Så där, nu ser du att vi har tall, gran och björk här, och så har vi valt olika barkfunktioner. Och barkfunktioner, det är ju olika beräkningar på hur tjock barken är, så man ska räkna av det vid apteringen. Då går vi tillbaka här på apteringsinstruktioner. Och för att ta bort ett larm när man kommer, då trycker man bara, eller information som det här. Då har vi då olika träslagen, tall, gran, björk. Så vi börjar på tall. Och just nu så ser du att vi är under längder. Och där kan vi inte göra någonting. Vi kan inte skapa någon längd. Och det är på grund av att vi inte har någon produkt. Så då måste vi dra åt sidan så här. Och så trycker vi på plus. Och då vill vi skapa en ny produkt. Och då kanske vi vill börja med att göra massa. Massaved. Och mindiameter 40, 35, 50, det är lite olika. Det får man ju välja. Maxdiameter kanske ligger på 600. Rotdiameter, den kanske också ligger på 600. Ingenting vi kommer uppnå med Vimec. Kapfönster. Det är ju hur långt han tolererar att han går utanför. Och det kan vi ju välja att sätta 5 till 10 till exempel. Aktiv, det menas att han gör det. Frikap, det innebär att han kan gå utanför det här. Och det kanske man vill ha. Nu vill vi ha fallande längd. Då vill vi att han ska kunna gå utanför. Under bark, det vill vi att han ska räkna. Längd av rundning, kaptyp. Det finns lite olika alternativ. Jag tänker inte gå in på alla alternativ. Volymtyp. Det finns också lite olika volymtyper. Och det tänker jag inte heller gå in på. Det blir en separat kurs i volymtyper. Sen kan man välja olika färger. Och det är ju färgen som dyker upp i displayen när man ser. Och jag tycker faktiskt att det är ganska skönt att ha olika färger så man kan se det på periferin. När vi har gjort så trycker vi OK. Och nu ser vi att vi har skapat en produkt som är massaved. Minimum diameter 40, max 600, 5-10 cm kapfönster. Och när vi har skapat den, då drar vi tillbaka. Och så vill vi skapa en längd. Och då kanske vi vill ha massaved, längd. Vi vill ha en 3 meter. Och här kan man välja manuell valslängd. Det är någonting som innebär att man kan välja att man har en separat knapp dedikerad för den här längden. Så vi sätter 1 på den där bara för att. Sen vill vi ha en till längd. Vi vill ha 4,50. Samma sak där. Vi vill ha den på knapp nummer 2. Och så vill vi ha en på 5,20. Och den vill vi ha på knapp 3.
Och som den här listan är gjord nu så kommer han alltid att prioritera uppifrån och neråt. Och det innebär att nu kommer han ju bara att vilja göra en 3 meters massaved. Och för att vi ska få den att fungera rätt så tar vi bara tag i den här. Vi drar upp den överst. Och så flyttar vi då även den här. Så. Och det innebär ju nu att nu kommer han att försöka göra en 5,20. Klarar han inte göra den så kommer han hoppa till 4,50 och hoppa ner till 3 därefter. Och då ska vi sätta de där knapparna också. Och då har vi under aggregat, knappar. Så har vi det här. Träslag, kvalitet. Längdval. För det var ju längdval, det var inte kvalitet utan det var ju längdval vi valde där. Så då vill vi ha längdvalsknapp 1. Och för att få sätta en tangent i den trycker man bara neråt. Trycker på den specifika tangenten man vill ha. Och då kommer den hoppa upp. Dock måste man ha motorn igång och driver ombord på för att han ska kunna hoppa. Men nu vet jag ju att det var L17 jag ska ha. Så då trycker jag på den. Och den kan man även välja att ha en skift-tangent. Och det är samma som på en dator, att du har en tangent kan ha 2 olika funktionaliteter. Och sen så har du även möjlighet att lägga till dubbelklick och det innebär ju att du får trycka 2 gånger. Så att det innebär ju att varje knapp kan ha 3 funktioner. Och vi sätter okej sådär. Så går vi tillbaka igen till aptering. Apteringsinstruktioner. Men då vill vi även ha till exempel på gran vill vi också ha produkt. Och där vill vi kanske också göra då en massaved. 40, 600. Och det här kan ju begära lätt ut en prislista utav eran virkesköpare som man kan jämföra, eller bara en lista. Det finns ju ofta lister med vad de olika skogsbolagen vill ha för någonting. Och den sätter vi också som grön sådär. Och så går vi tillbaka på tall. För tall då vill vi ha timmer också. Vi kallar det för timmer. Och där vill vi då ha kanske 120 mm min diameter. Och 600, jag tror till och med det är 700 där, men vi säger 600 för det kommer vi inte uppnå. Men där vill man kanske ha bara ett 2 till 5 cm kapfönster. Och där vill ju inte ha frikap, för jag vill ju att han ska hålla sig inom närmare. Och den så väljer vi att göra lila då. Nu ser ni, har vi 2 produkter här som ser lite olika ut. Och då måste vi gå tillbaka, trycka plus och då får vi välja timmer. Och då kanske vi vill ha timmer 4,60. Och så trycker vi okej. Och då ska jag också samma sak här, att den vill man ju också flytta överst. Om man inte dedikerar en speciell knapp till den. Men man vill ju helst att datorn ska sköta det här själv. Att man inte ska behöva gå in på det. Och sen finns det ju även här val färgmärkning. Om du har en maskin som har färgmärkning så kan du välja att han ska färgmärka en specifik funktion med det då. Sen har vi också den här smarta funktionaliteten att när vi har gjort en sån här lista, har den färdig, så kanske du på det här objektet vill jag inte köra 3 meters massaved. Då kan jag helt enkelt sonika klicka in på den, klicka ur den där och trycka okej. Och när den är grå markerad så här så innebär den att han inte kommer att göra den. Det var stora drag om hur man skapar en produkt och en längd i ett H50. Tack så mycket!